Hej och varmt välkomna till det här öppna mötet kopplat till demokratins marknadsplats. Jag heter Johan Tjärnl och jag är digitaliseringschef i Härryda kommun som ligger lite utanför Göteborg vid Landvetter flygplats. Jättekul att vi är så många här. Som alltid när man har stora dragningar så är det lite strul med tekniken och vi testar lite nytt sätt att ha möte på. hälsa. hade vi kanske sett alla som är här, men jag vet att det närmar oss hundra stycken som lyssnar, vilket är jättespännande. Och Det är lite syftet med det här mötet också. Jag har jobbat ungefär tio år med digitalisering i offentlig sektor. Och det finns otroligt mycket förutsättningar och potential i att driva digitalisering i offentlig sektor. Möjligheten att dela med varandra, möjligheten att innovera, skapa nya lösningar. Men på något sätt så tror jag att många med mig känner att det går lite för långsamt. Vi får inte riktigt helheten och gör vi rätt saker? Jag fick förmånen att lyssna på Joel Bergkvist på ett digitaliseringsråd som vi har här i Västra Götaland. Jag tänkte inte så mycket på det, en till som kommer att prata digitalisering, men efter det här mötet så kände jag mig väldigt upprundad av energi och såg möjligheter att vänta nu. Det finns kanske en annan väg, ett annat sätt att möta de utmaningarna som vi alla står inför och nyttja de här förutsättningarna som vi har utan att bryta de regelverk och organisationsstrukturer som vi har, som vi har skapat. helt enkelt. Jag tog kontakt efter det här mötet med andra som har liksom lyssnat på Joel och Anna Nyberg i Karlstad hade lyssnat och höll med mig om att det här är jättebra. Vi kom fram till att så många som möjligt behöver ju lyssna på detta och höra på detta för att sprida budskapet och det är det som är syftet med idag. Det är inte jag som ska prata, det är inte jag som huvudpersonen, utan det är Joel som ska prata. Men vi vill också öppna upp för möjligheter för er att ställa frågor, så det kommer finnas en hel del tid efter för att ställa frågor och i det här formatet som det nu blev här med Teams, så gör ni det genom frågor och svar, F och S som ni har uppe i Teams. Då kommer de frågorna hamna där och så försöker vi fånga upp så mycket frågor som vi kan och efter det här föreläsningen från Joel så ska vi ta den dialogen. Det kanske blir mer en intervju mot Joel här, men era frågor ska jag ta som hand. Vi spelar också in det här mötet och kommer lägga upp det på Dela digitalt efteråt. Så jag tänker att jag öppnar upp för Joel också att få säga hej. Ja, men hej. <laughs> Hur många? Kul att du är men, här. Vad sa du? Ja, kul att vi är här nu till slut. Ja, men exakt. Det känns superspännande. Hur många var inne i mötet nu sa du? Ja men 150 stycken är vi inne just nu, vilket känns jättespännande. Ja, ja men Kul. Jag har ju varit runt och dragit den här på i små konferensrum på olika kommuner och regioner och så. Men vi får väl se hur det går med. När jag ska prata inför en, inför en tyst vägg. När ingen skrattar åt mina roliga skämt och så där. Ja, det blir väl som det blir. Jag lovar att skratta, Joel. Ja, det är bra. Jag lämnar ord och bild till dig. Ja, Tack. Jag, Tack för att jag får köra det här. Det, är, det här grundar sig i någon form av vilja att skapa något bra. Jag heter Joel. Jag är vd för en en design och IT byrå eller konsult som heter Äventyret för 50 pers. Det är inte så viktigt just nu utan det jag ska eh, prata om är något annat. Eh, jag kallar det här för de offentliga digitala tjänsternas framtid. Och. Idag ska jag presentera en idé som för alltid kommer förändra hur ni tänker på digital service eller offentlig digital service. Det är i dagsläget bara en idé. Och vi som ligger bakom idén önskar att inspirera, entusiasmera och paketera hur det skulle kunna vara. Vad det sen blir av det, det vet inte jag eh, och jag hoppas bara att det ska bli konkretare för fler hur det skulle kunna vara. Och eh, ja, Det här är liksom eh, det kommer ut, utifrån eh, mig och flera kollegors Eh, erfarenheter av vad vi gör. Och eh, utmaningar som vi ser är återkommande. Eh, men utan att det offentliga vill att det ska hända så kommer ju ingenting att hända. Men jag är ändå övertygad om att det här är vägen framåt. Det här mötet då i siffror. Först kommer jag att prata 20 minuter omvärldsbevakning. För många som eh, deltar idag så är vissa av de här delarna sånt ni redan vet, men vi har velat göra det här inkluderande så att eh, så många som möjligt även ska få liksom bakgrunden till vad det är vi föreslår. Sen har vi kanske 20 minuter problemdefiniering. Vad är, vad är det vi behöver knäcka? 20 minuter lösningsfokus. Sen har vi en magisk lösning. Det kommer att vara referenser till sju gubbar inklusive mig då och eh, 20 minuter frågor och svar ungefär. Men först lite bakgrund. Den här idén som kommer då om 40 minuter ungefär kommer ur ett samarbete med en organisation som heter Björk Innovation som hjälper små och medelstora kommuner att komma igång med omställning gällande de stora utmaningarna hållbarhet, digitalisering, ja ni vet. Björk ordnar en studiereseserie som heter Smart Communities Tour för kommunchefer och andra inom förändringsledning i offentliga verksamheter. Och i våras åkte vi med på den här resan till Ålesund på västkusten i Norge för att titta på eh, Augment Cities imponerande datasimuleringslabb för digitala tvillingar. I Ålesund träffade vi flera nordiska kommunala ledare och alla beskrev ungefär samma utmaningar och där och då föddes den här idén som jag kommer att prata om idag. Det finns en, en vision med några år på nacken Eh, som eh, Oslo kommun har tagit fram en, en film kring som heter Historien om Tim, en, en Youtube-hit i offentliga kretsar. Eh, som på Den här är från 2016, vilket nu blir då åtta år sedan ungefär, eh, där man beskriver en önskad framtid för egentligen för kommunal service. Vi kan kalla det digital service om vi vill men där det är ett antal liksom nyckelhändelser som visar på hur det skulle kunna vara. Och den här, den här filmen kan man titta på. Har man redan sett den så vet man vad den handlar om. Men om man sammanfattar den så är det ett antal principer som, som den tar upp. Då. Det är medborgaren i centrum. Tjänsterna ska vara personanpassade, digitalt först. Vi vill ha en väg in till offentliga aktörer. Man ska alltså inte som medborgare behöva veta vilken verksamhetsgren av det offentliga som, som har hand om vad, utan en väg in. En uppgift en gång-principen, alltså har jag matat in min data i ett register eller finns jag där, då, då förväntar man sig att det offentliga har koll på det. Eh, sömlösa tjänster, någonting som på engelska kallas whole-of-government approach, ett helhetsgrepp på det här och eh, att tjänsterna baseras på medborgarnas livshändelser. Det vi har sett eh, de senaste då åtta åren är att de som har försökt omsätta den här visionen i praktiken har ungefär kommit fram till vad vi ser höger i bild här. En sorts eh, dashboard eller startpunkt. Ibland kallar man det här för mina sidor, vilket jag tycker i en annan historia, är ett konstigt begrepp eftersom om man är inloggad i någonting så borde ju alla sidor vara mina sidor. Men i alla fall den här dashboarden som vi har ritat upp här eh, beskriver då en av våra tänkta användare som heter Maria. Hon bor i Örebro stad. Hon har eh, barn i förskolan. Hon har eh, släktingar som behöver hemtjänst. Hon har en restaurang där, eh, som behöver serveringstillstånd och tillfälligt bygglov för uteservering etc. Och att det här skulle finnas på samma ställe då. Ungefär så här långt har ganska många kommit i att liksom tänka sig att det är så här vi gör det. Utifrån den här historien om Tim. Den här visionen har också spridit sig och satt sig. Exempelvis eh, så är det här någon form av kanon i Norge och Västsverige. Västra Götalandsregionen har ju antagit den här filmen som sin målbild eller sin vision. Så, så det jag vill säga är så här, det här är inte längre någon debatt. Det finns liksom, Alla är överens om hur framtiden för offentlig service ser ut. Så att vi har liksom nått det här läget. Men hittills tror jag att vi har saknat vägen dit. Och det är väl det som är då frågan. Hur kommer vi dit? Och en sak som, som blir tydligt när man väl börjar tänka sig så här, hur ska vi göra då? Då kommer man ganska snart fram till någonting som då kallas government as alltså platform stack eller staten som plattform. Där det krävs öppna standarder, API, gemensamma byggklossar, någon form av nationell grunddata, interoperabilitet. Ett väldigt modeord just nu i den här svängen och eh, någon form av governance, delad styrning av det här som behöver hamna på plats. Och det är inte så att det inte händer någonting här. Det finns många offentliga initiativ som pågår i den här riktningen. Jag kommer ta några exempel nu. Vi har till exempel eh, i Norge, då, Oslo kommunens film Historien om Tim. Eh, samma organisation som har tagit fram den eller, eller deras, deras eh, motsvarighet till SKR då KS eh, har med sin framåtlutade utvecklingsavdelning tagit fram eh, applikationen Min Kommune, som då egentligen är det här som vi som vi såg i våran skiss eller som som, som filmen beskriver någon form av liksom mina sidor eller så för den kommunala tjänsten. För någon som jobbar inom kommunen så kan man se att det finns en form av portal till vänster i bild här. Där står min kommun och som, som, som ansvarig på kommunen för det här så kan man gå in och aktivera det här för sin kommun och det, eh, det, det skapas då upp någon form av liksom eh, sidor och så kommer det en jättefaktura från från KS då till kommunen varje år. Men, eh, men, men, men i något, något annorlunda look and feel än från kommunens övriga sajt. Men så att, det här är något som ska passa alla då. I Danmark har vi motsvarigheten Combit där det finns en, ett antal andra sådana här tjänster. Eh, vi, kan, eh, vi kommer titta lite närmare på Aula sen som är någon form av dansk nationell skolplattform. Eh, men om vi går vidare i Norden så ser vi att Island. En stat som är ungefär i befolkningsantal som en, en st större svensk kommun, vi kan säga Malmö. Där är det ju mycket lättare kan man tänka sig. Den här skillnaden mellan mellan kommun, region och stat. Det är, det är lite samma personer så att, så att här har man liksom på grund av att man är små ganska mycket lättare lyckats att forma vägen in till det offentliga via livshändelser och det här är någon form av så tjänstedesign 101, alltså utgå från livshändelser. Det här konceptet har ju kopierats. Vi ser att Norge har börjat med sina livssituationer. Finland kommit liknande här. Vi har Estland som är samma sak och i Danmark har vi det här också. Här i Sverige har vi inte riktigt lyckats med det här och det finns anledningar till det. Men här har vi det närmaste vi kommer det här i Sverige är ju verksamt.se som, som kring ett ämne, då, företagande, har man lyckats skapa någon form av single point of service, vilket EU har gett direktiv om också, där jag kan då starta, driva avsluta mitt företagande, inte bara att läsa om hur jag ska göra, utan faktiskt göra. Tidigare så hade man kanske liksom en, ja, om man startar företag på 90-talet, en, en bok som heter Företagsekonomi. <laughs> så, så här gör du. Men påverksamt kan man sedan många år tillbaka gå in, säga vad man vill ha, betala och sen har man ett företag. Att vi har den här ordningen i Sverige skulle jag säga beror mycket på den starka maktdelningsprincip som vi har här som går tillbaka till Axel Oxenstierna på 1600-talet. Det här är ju bra principer, motverkar korruption, demokratin är närmare den det berör. Men det gör, har också gjort liksom att, att vi bestämmer saker på så låg nivå gör ju också att alla drar åt olika håll. Det är väldigt svårt i Sverige att eh, ovanifrån trycka ut en modell. Det tycker jag är bra. Men då behöver man också hitta en lösning som svarar mot det. Det vi kan se att vi gör här då är att vi kommit fram till att vi måste samarbeta oss runt utmaningen. Det ser vi bland annat på det som kallas handslaget mellan SKR, Adda och Inera. Att vi måste först vara överens om att vi ska samarbeta. Det har vi, dit har vi kommit nu. Skönt. Vi, vi kan sedan komma överens om vad ska vi samarbeta kring? och sen kan vi börja göra det. De här kommunala portalerna från KOS och Kombi i Danmark. Finns ju något liknande fast lite för uppdelat i Sverige. Vi ser att Inera har ju sina tjänster som runt 1177 ändå fungerar lite likadant och sen ser vi då att nu har nu har man ganska nyss enats om att man ska ta fram en kommungemensam utvecklingsportfölj och där har, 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 har deltagarna fått rösta om vilka olika fokusområden man ska ägna sig åt i år. Ehm, och så. Det är bra. Ehm, och Sen ser vi också i Sverige här att vi har ju en speciell myndighetsstruktur då. Och det har liksom för att ingen orkar vänta samtidigt som ingen kan göra något så har det resulterat i att det är per myndighet som olika, mer eller mindre framåtlutade utvecklingsavdelningar har tagit fram saker. Vi har liksom fått mina säkra meddelanden från Skatteverket. Vi har mina ärenden från Försäkringskassan och det är bra. Men det är också lite ologiskt att det är just bara Skatteverket som ska ha säkra meddelanden och bara ärenden på Försäkringskassan. Så därför har vi ju då lagt på en ny myndighet att ta hand om det här. Så hur kan vi lyfta det här från de andra myndigheterna till något gemensamt? Och där har Sverige då ett, ett eh, initiativ eller program eh, som heter Ena där det här ska, liksom, ska vi ska bygga interoperabilitet. Och, eh, här ser vi att under 2024 då så kommer man fokusera på fyra områden eh, där man ska bestämma vad man ska göra. På kommunal nivå så har inte det här riktigt slagit igenom än, utan här har det liksom blivit så att på grund av att vi vill framåt så så har kluster av kommuner spontant samlas kring att dela på det man har åstadkommit på det här området. Och eh, vi ser också initiativ där man lyckas samlas kring tydliga vertikaler som nu med AI till exempel. Från, från överstatlig nivå, från EU-nivå, så har EU lagt en digital kompass för 2030 där man säger att det här måste medlemsstaterna leverera på. EU är ju en, en organisation som lyckas genom eh, vitesstyrda direktiv. Och här ser vi att det måste i varje medlemsstat finnas ett statligt utfärdat EID. I Sverige är ju bank-id stort, men det kommer då komma någon form av annan variant och ytterligare då flera alltså Key Public Services som måste finnas 2030. Och ganska nyss, första mars, så har DIGG svarat på det här eh, om hur ska vi göra det här då och, och, och var börjar vi? Och den här rapporten, härlig läsning, eh, är ju en ambitiös uppvisning i hur vi bäst följer EUs direktiv. Här kan jag ibland tycka att när det pratas om så här, vad är här är vår vision så tycker jag snarare att så här, det är så här vi uppfyller det som EU har ålagt oss att göra. Det är så här, vi är inte visionärer. Vi är bra på att följa det som mamma organisationen har bestämt åt oss. Men det är inte dåligt. Det är bra, men det kanske inte är tillräckligt. Ett annat lite mer ambitiöst land på den här, på det här området skulle jag säga Estland. Det är också ett land som likt Island har invånarantal ungefär som Malmö. Eh. Det som spelat med Estland i det här är ju egentligen att 1991 så uppstod nationen igen och då hade man ju ingen legacy, inget arv. Och någon gång när man liksom började få ordning på grejer, då fann, säg 97-98, då fanns ju redan internet. Så här har man liksom byggt någonting här som, som är internet native. Och eh, på senare år då så har man tagit fram det här som, som kallas X-road som är då någon form av, eh, likt det vi försöker göra med ENA-initiativet, någon form av digital infrastruktur. Råmaterialet, medborgarskap, eh, var jag bor, personnummer, eh, ägandeskap av företag etc. Det här X-road eh, började som ett estländskt initiativ. Ganska snart förstod man att vi hade inte man hade inte tillräckligt många duktiga utvecklare så man vände sig till Finland där det fanns ett spelföretag som hette Rovio som hade den här kompetensen. De har också byggt Angry Birds, men, men, men det här resulterade i ett, ett bilateralt samarbete och vi ser då sen, sen det här tagits vidare så har också extra blivit open source och Finland, Estland, Tyskland, Storbritannien, Island ett gäng nationer i, i Central och Sydamerika, norra i Afrika och till exempel Japan har ju redan börjat implementera X-road. Vi kan se också att EU jobbar och satsar på open source. PEPPOL är EUs transaktionsprotokoll, eller transaktionsdirektiv. Det är sedan 1 april för, för två år sedan. Eh, obligatoriskt för alla offentliga institutioner att eh, säga så vi vill helst ta emot våra fakturor i PEPPOL-format. Finland satsar på att i april, april i år så måste alla företag som vill leverera någonting till det offentliga eh, också ta emot orden i PEPPOL-protokollet. Så i PEPPOL så kommer vi att se någon form av eh, alla transaktioner mellan det offentliga eller mellan det offentliga och det privata kommer EU skattemyndigheter ha realtidskoll på. Apropå EU, man har också kommit igång på riktigt här. Den här kompassen säger vad vi ska göra och den här Interoperable Act säger också nu att vi ska göra det här på samma sätt, eller i alla fall det måste funka tillsammans. Och det här är ju inte än i liksom Eh, lagar eller direktiv, men, men det är det här initiativet här som, som ska få den inre marknaden att även vara sann online. Eh, vi ser också att man, man pratar om det här eh, data en gång principen mellan gränser och mellan olika institutioner så ska, så ska det här gälla. Sen har vi eh, de här olika områdena då. Så. Det händer en massa bra saker i viktiga organisationer för en massa pengar och det här är ju jättebra. Men det som skaver hos mig och vi som ligger bakom det här initiativet är ju så här har vi inte glömt något? Och för oss är det ganska tydligt. För medborgarna är framtiden ännu inte här. Och det här det här landar i då så här. Hur känner vi när vi använder vanliga appar? Och hur mår vi när vi använder offentliga digitala tjänster? Jag har några exempel på det här, något anekdotiskt, men. Till vänster ser vi Stockholms parkeringsapp betala P. Till höger ser vi Easypark eh, en privat variant som kör mot samma egentligen eh, API. -er. Jag känner inte en enda person som väljer att betala med betala P. Eh, trots att det är billigare att parkera med betala P. Man använder Easypark för den ger en upplevelse av att man inte skriker rakt ut av frustration. Vi ser också att regionens Alltid öppet, där jag har bokat ett antal vaccinationstider under pandemin, är ju inte i närheten av Kry när det kommer till, till hälsogrejer. Och, och, och här är det på något sätt så att om mitt barn är sjukt, då vill jag ju bara ha bäst service. Jag är inte lojal mot min kommun. Jag struntar ju i det. Det är någon form av. Eh, så att eh, de som är, har bäst användarupplevelse vinner. Då kan man ställa sig frågan, varför misslyckas det offentliga med att leverera de digitala upplevelser som användarna förväntar sig och kräver? Det finns många anledningar till det. Några av dem är ett inifrån och ut perspektiv. Det finns effektivisering före innovation. Det är inte konstigt att man inte kan satsa på användarupplevelse om man får ett sparkrav på 40 miljoner i augusti som ska vara levererat på i december. Det finns också en inneboende kontrollkultur. Man kommer på någonting som vore bra och när man ska föra igenom det, då kommer juristerna och viftar med GDPR. Istället för att säga så här GDPR, vilken superbra lag. Hur kan vi med hjälp av GDPR bygga tjänster som bibehåller eh, integritet? Jag tror också att det finns en rädsla för att misslyckas, kanske med rätta också eller med rätta eh, med offentliga pengar. Om man gör det så blir man ju uthängd, eh, kanske också med rätta. Man arbetar i silos. Nästan varje kommun är ju mellan 20 och 40 myndigheter. Så. Vi har upphandlingsregler som, som ofta leder till att man får den sämsta leverantören trots att det var meningen att det skulle bli tvärtom. Och eh, det finns också, i alla fall i små och medelstora kommuner, brist på resurser och expertis. Alltså, alla kan inte ha de bästa användbarhetsexperterna, teknikexperterna, säkerhetsexperterna och så. Men ändå så finns det någon form av tanke på att man ska försöka bygga någon form av tech-startup inom varje enhet i varje kommun eller region. Så om man sammanfattar det här skulle jag säga så att Effektivitetskraven trumpar användarupplevelsen. Och då blir resultatet de här eh, inte så bra digitala tjänsterna. Jag tror också att en viktig parameter här är att när en aktör kontrollerar plattformen så blir innovationskraften lidande. Här i Stockholm har vi ju ett extremt exempel på det här Det är Stockholms stad eh, tagit fram vad som nu ska läggas ner. Eh, den omtalade skolplattformen. Här ser vi recensioner från App Store på den där folk ångrar att de har skaffat barn eh, och där liksom man, man, man här, vill du ha en dep depression, skaffa skolplattformen. Och sen till höger så har vi ett eh, filantropiskt initiativ, öppna skolplattformen, där, där ett antal engagerade föräldrar med teknik och designkunskap byggde någonting som skulle vara bättre. Då reagerade staden så här, man stämde dem för dataintrång. Tittar vi på Aula i Danmark, som är då den här nationellt centralistiskt framtagna skolplattformen så har man istället öppnat upp. Så här, kom och bygg med oss widgets som kan användas här. För mig är det här symptomatiskt någon form av olika approach till hur man ser på sin uppgift och vilka som ska vara med och uppfylla den. Det här kan låta liksom alarmistiskt, men jag tycker att det här är ett demokratiskt problem. För att om det offentliga fortsätter leverera undermåliga användarupplevelser så kommer folk att välja andra alternativ. Det behöver ju inte vara fel, men det finns hot med det också. För ofta kommer de här andra alternativen kontrolleras av dessa gubbar. Vi vet ju att Elon Musk har köpt Twitter och rebrandat det till X för han försöker bygga en superapp som ska svara mot många av eh, livshändelsernas utmaningar. Xi Jinpings Kina eh, eh, utövar ju idag makt i sociala medier via Wechat etc. Eh, sen har vi en, en eh, lustig herre på, på, eller olustig herre på häst också, som, som har egna eh, v-kontakter, eh, statskontrollerade sociala medier. så. Jag vill hävda att det offentligas och därmed demokratins relevans minskar när min hälsa, mina pengar, min identitet och mina relationer främst finns hos plattformarna. Ett annat exempel på det här är ju att i Facebook så finns det ju inbyggt en funktionalitet som är jättebra, det vill säga om det sker en större olycka eller ett terrorattentat så kan man liksom anmäla att säga, jag är safe. Vilket ju är, kanske är den digitala motsvarigheten till följden av ett VMA. Men varför har inte det offentliga utvecklat de här sakerna? Ehm, och, och på område för område så, så, så blir det ju så att om det privata och de här stora plattformshöjmålen är de som löser de här sakerna så blir ju det offentligas roll och därmed styrandet av det här eh, inte längre offentligt. Ehm, så därför undrar jag, oj ska, vi se, tillbaka här. ska Europa verkligen lämna over till hyperkapitalister och despotstater genom undermåliga användarupplevelser? Nej. För vi vet ju egentligen hur vi ska göra. Vi vet ju att de mest decentraliserade och öppna plattformarna främjar innovation. Det har vi många exempel på. Här är några persondatorn, internet, Linux, blockchain, Wikipedia. Utanför den digitala världen har vi allemansrätten, alltså tillgängligt för många. Gör lite vad ni vill. Det är här frodas innovation. Men vi... Vi är ju då tillbaka till Oxenstierna här. Ett rike som styrs av en enda man som en kropp utan själ. Vi har ju också då sagt att ett beslut ska tas på så låg nivå som möjligt i samhällshierarkin därför att då blir demokratin mest levande. Men vi jobbar tyvärr inte så med offentlig digital service i Sverige. Vi fortsätter liksom leta efter centralistiska lösningar Trots att vi tror på och vilar på en ordning med distribuerad makt. Jag har gjort en fyrfältare här så, där, där man kan säga så här distribuerat, alltså många aktörer eller centralistiskt en eller få aktörer som, som driver grejerna. Till vänster har vi stängt och proprietärt, alltså hemligt och till höger öppen och standardiserat. Om vi tar den här till skolprogramvaran så kan vi se att Nere i vänstra hörnet så har vi det numera nedlagda järnkontoret från, från Västsverige och den snart nedlagda skolplattformen. Alltså där man själv har skapat det här med ganska dyra konsulter. Ehm, I skolplattformens fall en miljard. då Jag vet inte vad man gjorde för pengarna hos konsulten. Satsade på säkerhet. Ehm, sen har vi. Ehm, det som man nu byter upp sig till är väl någon form av då eh, fortfarande stängt och proprietärt eh, någon form av off the shelf lösningar där man då... Det, det finns många aktörer här för här finns det väldigt mycket pengar. Om vi tittar nere, nere till höger så har vi ju Aula som då är fortfarande så att, eh, centralistiskt framtagen av Danmark, men där man också släpper in andra. Och sen har vi då öppna skolplattformen som är någon form av filantropisk medborgarinitiativ som kanske inte har en hållbar affärsmodell. Så inga av de här alternativen eh, är ju hållbara. Men, men det är det här vi står inför. Vi har alltså en distribuerad styrningsmodell som förhindrar digitalisering, men vi försöker bygga lösningar på ett centraliserat sätt. Och vi vet att decentralisering främjar innovation och digitalisering, men behöver ändå någon form av centraliserat sätt och anordnare. Det. det här är ju eh, en super, superkomplext helt enkelt. Något som kanske liknar en gårdisk knut. Nu kanske inte alla är med på den här metaforen eller så med legenden om den gårdiska knuten, men. Men eh, den var viktig att lösa. Eh, Alexander den store fick uppgiften att lösa, för han var ju bäst och smartast gubbe i, i världen då och han blev så frustrerad av att han inte lyckades lösa det här så han tog sitt svärd och slog mot knuten och därmed var den löst. Alltså, det kan finnas enkla lösningar på en komplex problembild. Men kanske ska vi hitta en mindre krigisk lösningsgubbe än Alexander den store, så leta efter lite andra gubbar. Här har vi en gubbe. Eh, alltså kan vi, kan vi drömma om fred och, eh, och en enda värld, då borde vi också kunna drömma fram hur det här borde bli. Så det har vi gjort. Då har vi ställt oss frågan, så här, tänk om det offentliga kunde utnyttja den privata sektorns innovationskraft, crowdsourca innovation och samskapa lösningar utan att ge bort all makt och alla pengar. Tänk om det offentliga kunde upphandla digitala tjänster på veckor istället för månader. Dela på och spara kostnader samtidigt som vi tillhandahåller bättre tjänster. It's easy if you try. Alltså att fantisera kring de här grejerna är ju inte svårt om man bara tillåter sig och det har vi gjort. Och det vi har landat i är någonting som vi kallar för Tingvalla. Vad är Tingvalla? Jag tänkte börja, liksom lite så språk, språkbakgrunden. Vi inspirerades när vi startade det här projektet av jag har bakgrund inom telekom, jobbat på Ericsson etc. och där skapades en gång i tiden Bluetooth-projektet inspirerat av Harald Blåtand och det här nordiska samarbetsklimatet där man helt plötsligt då kunde skicka saker mellan devices byggda av olika tillverkare. Helt otänkbart innan. För Det var olika standarder och alla var bäst på allt de hade gjort. Så vi letade efter ett ord som kunde beskriva det vi gjort och hittade då tingvalla. Tingvalla är ett ord som finns i de flesta urnordiska språk. Det är ett tvådelat ord. Tinget, där vi ses för att rösta eller där vi ses för att välja kung och vallen, marknaden bredvid, där jag köper korv och öl och svärd och hästar och kor. Eh. Tingvalla finns då till exempel eh, på Island, eh, Tingvallir, där som eh, det första kvarvarande demokratiska parlamentet, Alltinget, samlades redan 930 och fram till slutet på 1700-talet var man kvar på samma plats vid Tingvallir. Vi har Thingwall i norra England, liknande platser. Jag tror att Dublin betyder något liknande. Eh, och sen eh, jag är då upp, född och uppvuxen i Karlstad som innan Karl den nionde själviskt döpte staden efter sig själv faktiskt hette Tingvalla. Det var ingen stad innan då heller, utan det var ju eh, liksom eh, eh, marknaden vid församlingen. Så med Tingvalla har vi liksom hittat någonting som vi då säger så här att det här borde kunna vara namnet på Demokratins marknadsplats. Och vad, men, men, okay, vad är Tingvalla då? Jo, men det är många saker i den här idén. Jag ska gå igenom dem en och en här. Vi har till exempel i Tingvalla en marknadsplats och den här kan man tänka på ungefär som app store. Det är ju en metafor som eller ett koncept som många förstår sig på. Någon form av One-stop-shop för alla digitala tjänster och byggstenarna. Det här har vi ritat ut en vi här. Om vi tänker oss den här skolplattformen eller skolprogramvaran som jag pratat om innan här. Varför inte dela upp varje applikation i ett antal, i de här plattformarna i, i, i flera appar och kanske att flera leverantörer skulle kunna leverera närvaro och semesterschema för elever? och sen så kan man jämföra dem med varandra och konkurrensutsätta dem. Eller. Eh, vi har till exempel äventyret har byggt åt eh, Trelleborgs, Ystad och Skurups kommun. En bygglovskalkylator. Eh, vi är ju en firma med 50 anställda. För oss är det ganska omöjligt att ha en kundansvarig per kommun i alla nordiska länder, även om våra våra applikationer är jättebra. Så att man, man vill ju också med den här marknadsplatsen göra det möjligt för mindre och innovativa aktörer att leverera nytta. Det här ser jag när jag varit runt i Sverige och pratat så finns det ju väldigt många liksom, sådana här lokala eh, växthus för eh, teknikinnovation eh, som vill bygga samhällsnyttiga tjänster. Men det är väldigt svårt att få det offentliga som kund. Det, finns, det är väldigt svårt att få en hållbar affärsmodell i det här. Med marknadsplatsen i Tingvalla så skulle ju i teorin äventyret här ha vi sålt till en kommun och den är granskad att vara GDPR säkrad, följa VKG, etc. Olika olika applikationer kan ju olika krav. Jag kan tänka mig att en, en stor behöver kanske inte följa ISO 9001 till exempel. Vi tänker oss också här att kommuner ska själva eller tillsammans kunna gå in och efterfråga nya funktioner, hjälpa till att, att liksom skriva önskemål till backloggen och så. Om den här finns, då kan vi också tänka oss att till exempel tillsammans med då det här transaktionsprotokollet PEPPOL så skulle man kunna automatisera stora delar av upphandlingar, alltså är, är allting förkontrollerat kring, kring vad man behöver möta och det är en godkänd app. Då skulle ju en offentlig verksamhet kunna gå in, titta på så vilka olika aktörer finns här. Man kan välja då att genomföra en upphandling mellan dem eller egentligen bara börja köp, köpa ett, ramav, ett ramavtalsupphandlat kontrakt Eh, genereras, designeras och sen så placeras en order. Där har vi ju oerhörda tidsbesparingar och ganska mycket mindre frustration och högre kvalitet i upphandlingar. Eh, ja, nu visade jag fel bilder, men nu visar jag den här. då. Eh, Tänker så här, vem kan publicera tjänster och applikationer i tingvallar? men Här vill vi sänka nivån. Vem som helst som kan koda, designa och följa riktlinjer får publicera. Sen måste man ju då göra det av tillräcklig kvalitet så att man möter behörighetsstandarder. Och där kan man då bli en godkänd Tingvalla-leverantör. Hur, om det är någon som lyssnar på det här som då är som kommer från mitt håll då, alltså leverantörer tillverkare och så. Här, hur publicerar man tjänster och applikationer i den här Tingvalla? Jo, men ungefär som Apples eh, App Store. Man bygger, förbereder för kontroll. Man skickar in tjänsten. Tingvalla som organisation kommer då granska all kod och eh, kontrollera och sen gör, när man är klar så blir den redo för marknadsplatsen och när man ligger där, då har man inte bara en kund utan 290 i Sverige möjliga kunder kommer inte vara särskilt svårt om man om man följer de här standarderna att öppna upp en hel nordisk marknad eller en europeisk marknad. För de verksamheter, organisationer, kommuner, regioner, kommunalförbund som ansluter sig till Tingvall och säger så här. Vi ställer krav på att det vi upphandlar ska vara kompatibelt med den här plattformen. Men hur ska vi då utveckla? Jo, men vi bygger också tillhandahåller en utvecklarportal där alla verktyg, resurser, all support man behöver för att skapa och leverera offentliga tjänster eh, finns i den utvecklarportalen. Här har vi försökt att konstruera någon form av så här, var kommer Tingvalla in i bilden? Jo, men det som jag pratade om först här med EU-initiativ, ENA, X-road. Det ligger som någon form av liksom råvaror, eh, infrastrukturen under. Det Tingvalla kommer kommer bidra med är ju att se till att det finns krav efterlevnad, tekniska riktlinjer, certifiering, kvalificering, en katalog och marknadsplats. Verktygslådan egentligen för att, för att bygga det här mot det interoperabila <går> det, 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 eh, infrastrukturen. Och sen är det leverantörerna, både privata och offentliga aktörer som då utifrån varje uppgift bygger bra applikationer. Det här leder till bra invånarupplevelse och bra medarbetarupplevelse. För det här ska vi inte glömma. Vi har ju Stockholm skolplattformen och jag har ett barn som går i anpassad grundskola. Och där går det ut ett nyhetsbrev i skolplattformen varje vecka, men också varje vecka eftersom ansvarig lärare vet om att jag kan internet så, så mejlar hon mig eller smsar varje vecka. så, så här, Har meddelandet kommit ut i skolplattformen nu till alla? Och svaret är alltid nej. Och så får de göra ett undantag och skicka skicka ut det per mejl då. Sen kommer det in någon gång på söndagen. Ibland trillar det in det där fast det skulle ut på fredagen. Det finns ju oerhört mycket frustration här, alltså. Eh, Superskillade offentliga medarbetare som gråter på grund av att systemen är skit. Det kan vi ändra på. Vi har eh, också tänkt att Tingvalla ska tillhandahålla någon form av designsystem, alltså genom att tillhandahålla ett toppklass gränssnittsbibliotek så, och eh, där man ska, som, som då upphandlade part kunna ställa krav på att det här ska användas för det som ni bygger åt oss. Så, så tänker vi oss att så här, om alla bygger med det här, varje kommun eller region kan ju sätta sin egen liksom, grafiska profil på det här såklart. Men om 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 alla använder samma till exempel man, som, som offentlig verksamhet så har man olika leverantörer för kollektivtrafik, hemtjänst, bygglov, hälsogrejer, Uh, uh, utbildning etc. Om alla använder samma designsystem, då kommer alla appar också upplevas som en och då får vi den här visionen från timfilmen som jag pratade om som som alla kommit fram till. Alltså dashboarden, startpunkten, den kommer automatiskt därför att det finns ingen skillnad på hur apparnas interaktionsmönster och grafiska gränssnitt fungerar. Dessutom så tänker vi att Tingvalla ska erbjuda en testmiljö eller en sandlåda. Där då för utvecklare kan testa kod, enkelt kontrollera att alla API fungerar som förväntat. För kommuner, regioner, offentligheten, förstå och konfigurera tjänster innan man bestämmer sig för att köpa och implementera dem. Till vår hjälp tänker vi att vi skapar en virtuell kommun. Vi har kallat den för Byteborg eller Byteburg på engelska där vi då med hjälp av syntetiserad data som våra vänner i Ålesund, som jag nämnde i början här, är experter på, så kan vi alltså skapa data som det går att testa med som inte är eh, riskerat att byta några, några GDPR eller andra eh, lagar. Och här i den här bilden tänker jag så alltså, vi är en skärgårdskommun med 35 000 invånare. Vi har den här typen av industri, vi har den här typen av demografi så att man kan liksom skapa en digital tvilling i syntetiserad data som man kan testa apparna mot. Hur blir de för oss? Men vad gör vi då om ingen har utvecklat det vi behöver och så kommer det liksom vara i början. Med ting, det kommer att vara en plattform, men om ingen då har utvecklat det vi behöver? Jo, men då tänker vi att vi tar hjälp av de saker som är bra Innovationsupphandlingsmetodik här. Så en innovations Utmaning skulle man kunna liksom i få hjälp att bygga. Smarta mallar för att skapa förfrågningar, någon form av så här, uh, drop down eller drag and drop byggare för efterlevnadskrav. Vi ska ha de här. De här sakerna måste vi möta i det här och någon form av samarbete i realtid uh, av flera olika verksamheter i olika kommuner, regioner. Och här kan man också samla resurser. Det här är ju ett koncept lånat från exempelvis Kickstarter och andra crowdsourcingplattformar. Varför inte i Tingvalla ha de här sakerna? Så om man bygger de här grejerna, då kan man. Eh, ha någon form av innovationsupphandling med utmaningsbaserade anbud. Ni definierar utmaningen. Olika utvecklare skickar in proof of concept-anbud. och de som verkar svara bäst mot det får då vin vinner att få bygga en prototyp. När den här prototypen är byggd, då kan den testas i Byteborg eh, och eh, man kan också säga så här, vi kan testa den på olika kommuner och sen kan man göra en till upphandling. Så här, det är det här ni ska bygga. Eller varför inte säga så här? Alla som vill kan bygga det här. Vi är de, det är vi som är intresserade av att köpa det här och då kan det finnas flera olika, eh, som, eh, olika applikationer som tävlar mot varann och därmed finns det någon form av race to the bottom. Alltså, det blir bättre och bättre och billigare och billigare över tid. Det som jag har glömt säga här är väl att vi tänker oss också att med den här modellen. Ska vi hoppa tillbaks här. Här. Alltså all den data som ligger i den nedersta klossen här personuppgifter, hem, sånt som, liksom inte ska, som inte privata aktörer ska ha koll på. Det kommer inte heller att ta sig ut i applikationerna. Applikationerna som byggs på Tingvalla kommer inte veta om vilken data de behandlar om vi bygger det här på rätt sätt. Det här är någon form av möjlighet att göra nu. Det finns principer för webb 3.0, alltså vi kan bygga en webb som fungerar på det sätt vi önskar om vi bara vågar drömma om det och om vi också bara vågar slå svärdet mot den här knuten. Ja, Hoppar fram igen. Ja, då kan man säga så här, vilka kommer tjäna på Tingvalla? Jo, men på något sätt invånarna. Det offentliga och leverantörerna. Jag kan säga att de flesta leverantörer, kanske inte de som är besuttna idag, som tjänar miljardbelopp på skit, men även de kommer ju att komma dit till slut. För så fungerar marknadsekonomin. Man önskar liksom långsiktighet, tydlighet, transparens. Har vi tydliga spelregler så, så kan vi eh, med nöje konkurrera. Så med Tingvalla kan det offentliga då återfokusera på sitt kärnuppdrag istället för att försöka bli techbolag. Man kan utnyttja kraften och insikterna hos dem runt omkring sig för att bygga fantastiska offentliga digitala tjänster. Eh, Tingvalla erbjuder också en hållbar affärsmodell som alla in, som inte har råd att vara filantroper. För att om spelplanen är jämn och transparent med tydliga regler och förutsägbarhet kan fler delta. Och Det är just det som är styrkan med en demokratisk marknadsekonomi. Så Tingvalla erbjuder en hållbar affärsmodell. Ja. Det här tycker jag låter fantastiskt. Jag hoppas att fler som lyssnar på det här utan att få några reaktioner här tycker att det låter bra också. Men vem ska bygga det här då? Eh, ja. Vem som vill egentligen? Eh, jag tycker väl inte att det verkar som att det offentliga Gör det, för de, det är ingen som har paketerat det här innan det här och sagt att nu är det här på gång. Så vi tänker oss en modell där eh, vi bildar en ideell organisation som, eh, där flera olika bidrar. EU, staten, myndigheter, kommuner, regioner, icke-statliga företag som mitt till exempel, civilsamhället, organisationer och branschorganisationer i någon form av allians. Som bygger det här för att det är en bra idé. Man kan också undra, så här, vem ska äga Tingvalla? Många som hör den här första gången tror nog att jag ska säga så här, det ska jag göra, men då skulle ju jag bli Elon Musk. Och det har jag ingen lust att bli. Det verkar vidrigt. Alltså, eh, det finns här väldigt mycket pengar i det här, framförallt ännu mer besparingar. Men vi har kommit på att när vi väljer att starta Tingvalla, då ska vi som samlas skriva ett obrytbart kontrakt som säger att den 31 december 2035 så upplöses Tingvalla. All intellectual property, alltså all, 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 allting som Tingvalla har producerat kommer att tillfalla det offentliga efter att, ska sägas, eh, investerat belopp har betalats tillbaka till de som har valt att gå in för att utveckla Tingvalla. Och Eh, och det här att, att allt, allt IP tillfaller det offentliga, det är, behöver också vara villkorat av att det offentliga har lyckats enas om en governance-modell för hur man ska ta hand om det här. Det vill jag personligen skriva in att om man inte lyckas med det, då förtjänar man inte Tingvalla och då blir allt vi har tagit fram open source. Det vi vill skapa med Tingvalla är någon form av digital allmännytta. Men hur ska det ske i praktiken? Ja, och när ska det ske? Det är en fråga så jag har här tillsammans med mina kollegor tagit fram en optimistisk tidsplan. Nu är det 2024, ett år som är oerhört svårt för både privat sektor och kommuner. Men vi tänker ändå att förhoppningsvis är det många som blir tända på den idén som vill vara med och då tänker vi att vi som är det ska samlas och ta fram någon form av beslutsunderlag för deltagande och delägande. Round table-diskussioner för involverande av deltagare och framtida delägare. Juni till september i år så tänker vi att det ska vara möjligt för offentliga instanser att skaffa inköp på hemmaplan. Behövs det något kommunstyrelsebeslut? På vad då? Det vi behöver göra här är att finansiera en förstudie som vi har beräknat till 4 miljoner kronor. I oktober vill vi starta den förstudien. Då vill vi också eh, hitta planer för finansiering. Vi vill börja med finansieringen eh, för tidiga faser av byggandet. Jag tänkte att, eh, att lite mer pengar behövs här och någon gång i mars nästa år, alltså om ett år idag. Ta någon form av go no go beslut. Ska vi göra det här eller inte? På lite längre sikt här så ser vi då om 2024 är avklarat så går vi in i en byggfas 2025. Vi tänker att 2027 finns en första release där grundarkommuner och regioner börjar använda plattformen. Det kommer finnas några appar. Sen kommer det finnas många appar. Och Någon gång 2030 har vi som mål att det här ska vara en lönsam plattform. Inte bara, inte bara att den ska täcka sina egna kostnader, utan här ska man också tjäna och spara massa pengar. Och sen då, och det är också valt 2030 för att det är då som infrastrukturen ska vara klar, har EU bestämt. Så att då kommer vi kunna koppla in den i Tingvalla senast då. Och då 2035, då upphör Tingvalla att existera. Då blir det vi har byggt tillsammans en digital allmännytta. Pengarna då? Jo, förstudier 4 miljoner. Jag tror att det här kostar att bygga ungefär 400 miljoner. Det är alltså mindre än hälften av den snart nedlagda katastrofskolplattformen i Stockholm. Intäkterna kommer att vara stora och besparingarna kommer att vara gigantiska. Men var får vi pengarna? Det finns inga pengar i kommunerna. Det finns knappt några pengar, eh, i alla fall inte på mitt företag. Men vad får vi pengarna? Jo, det finns ju pengar där ute. EU, vinova, eh, branschorganisationer i näringslivet, riskkapital i näringslivet, industriella aktörer. Alltså de här stora eh, staten, regioner och kommuner. Men ingen kommer ge mig, Joel, pengarna. För att om Tingvalla ska finansieras så måste det offentliga vilja att det ska hända. För det är ju liksom med då det är vi som driver det här som det här kommer hända. Om 20, 30 eller 40 kommuner, regioner och eller kommunalförbund är med så kommer det vara lätt att finansiera Tingvalla även utan just era pengar. Men, men det måste till att det finns en vilja och ett engagemang och att man tror på den här modellen eller en variant av modellen. Så vi, vi som har grundat det här då, Björk Innovation och Äventyret har vi sagt så här, vi behöver fler loggor på den här listan. Våra konkurrenter vill vi ha med. Vi vill ha med kommuner, regioner andra offentliga organisationer. Jag tror att vi här kan gå till samhällsbärande investeringsbanker. Jag har redan kontakt med flera som tycker att det här verkar intressant, för det vi bygger här är ju en marknadsekonomi för digitalt offentligt, någonting som inte fungerar idag. Vi har en kastfungerande fungerande marknad och man önskar ju som företagare att det fanns en väl fungerande marknad. Tingvalla behöver också hjälp med era tankar och idéer. Det finns ju oerhört många personer där ute som kan jättemycket om det här. Vi behöver träffas och prata. Vi behöver också hjälp att sprida ordet. Vi behöver bilda taskforces för utvecklingen inom olika grejer. Det, kan, det finns säkert aktörer som är med och lyssnar här som kan, vill bidra med utvecklingsresurser och vi behöver investering i utvecklingen. Det kommer att vara digitaliseringsbudgetar, innovationsupphandlingar, delprojekt som kan starta och sen så också folks kontakter med finansiärer och investerare. Gärna alla. Så. Vad har vi framför oss då? Jo, men vi har kommande aktiviteter. Vi vill ha Round Table under våren, alltså vi vill ses fysiskt och prata om det här för det tror vi att det kommer den här idén kommer bara bli bättre av det. Eh, vi kommer också besöka gänget bakom X-road i Tallinn med den här Smart Communities Tour som ni kan hitta på internet eh, eh, 25-26 april för att veta så här, Hur gjorde de när de tog fram det här? Eh, vi kommer ha fler föreläsningstillfällen som det här och workshops och debatter. Ja, egentligen fantasin sätter gränserna. Nu kom ju det här tillfället till för att Johan, Johan i Härryda pratat med Anna i Kasta och de tyckte så här kan vi inte bara köra den här dragningen för många fler och nu är vi här. Vad händer sen? Jag vet inte. Inspelningen från idag kommer att läggas upp på det delade digitalt ihop med presentationsmaterialet. Ni får gärna sprida det här till fler personer och de som inte har tillgång till delad digitalt kommer materialet också finnas inom kort, vi säger slutet av dagen kanske. Så fort videon är renderad så kommer vi lägga upp det här på Tingvallas webbplats. Vi funderar också på att skapa en offentlig namnlista där man kan skriva upp att man vill diskutera det här med andra så att ordet kan spridas fritt. Jag tror inte att vi behöver ha en sån uppifrån och ner organisation här utan det är väl bara bra om man, om man alltså vill ni ha någonting att prata om på jobbet. Gå igenom den här presentationen och sen har ni en egen diskussion. Ur det kommer det nog massa bra saker. Jag har ingen aning om vilka personer som är på det här mötet eftersom vi har haft ett öppet möte. Om ni vill få kontakt, gå gärna in och skriv upp er på mejllistan för att få senaste nytt om utvecklingen och bli inbjuden. Här då på tingvalla.eu. Det här är ett trefrågor där man egentligen bara behöver svara på vad har du för e-postadress? Man kan ge mer info om man vill. Den ser ut så här, en sida och där är jag klar. Snyggt Joel! Tack. <laughs> det här är så spännande och vi har varit ungefär 180 stycken personer under hela dragningen. Så att uh, vi hoppades på 20 eller vad var det vi sa Joel i början? Ja, men jag hade varit med 20. Ja men exakt. <laughs> ja. Um, och det har faktiskt fnissats lite grann under tiden Joel så det har varit folk som har skrattat åt dina skämt. Ja, det. Så det, ja det, till och med skrivit det och då, då har man ju skrattat extra mycket. men Det har också kommit lite frågor som ja. jag tänkte vi kunde kanske dyka in i. Här har vi en liten frågestund uh, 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 för att bemöta det, tänker jag. Eftersom vi inte nu ser alla de här 180 samtidigt. så Jag, jag sneglar lite grann på, på, på det här som har dykt upp. och mm. uh, Jag kan väl börja lite grann. Ja, hur får vi de här tröga verksamhetssystemleverantörerna och integrera med den här användarvänliga apparna? De äger datan gärna. Det är svårt att få ut det och vi behöver standardisera. Eh, vad tänker du där? Ja, är det är marknadsekonomin ja. som löser det i att själv. Ja, ja, men alltså för mig så är väl det väl att våga sätta sig i förarsätet och säga så här. Nu är det, det här som gäller. Vill ni sälja system till oss, då bygger ni på det här sättet. Det är det vi köper från och med nu. Sen tänker jag mig att så här, det här kommer ju vara en, en glidande skala. Alltså, man har ju system idag som man är beroende av. Bara för att man liksom säger så här, vi vill ansluta oss till Tingvalla och, och börja köpa appar där så kommer man ju inte behöva köra alla sina saker via det till att börja med, utan jag gissar att i Tingvalla liksom ekosystemet så kommer antagligen de första apparna vara mindre komplexa än verksamhetssystem. Men jag är övertygad om att över tid så kommer ju eh, även avancerade system och funktioner hamna här och datan ja, vi äga datan. De äger inte datan. Den är, varje person äger sin data, alltså det är ju någonting som jobbas på på den liksom nationella och överstatliga infra infrastrukturen. Det är där datan kommer att ligga. Den kommer inte att ligga i Tingvalla heller, utan där kommer applikationerna att jobba mot representationer av datan. Och därmed så blir det liksom. ett Självkörande att så här nästa upphandling som vi har 2027, då accepterar vi bara det här. Just det. det är mitt svar och det offentliga får en viktig uppgift att säkerställa just datakvaliteten och så här som det här bygger på. Det blir väldigt, väldigt viktigt. Här kommer bara med ett hejarop att det liknar det med det digitalt miljonprogram. Ja, <laughs> så, ja så då det får det man att säga så här. Miljonprogrammet är ju nu för tiden mest känt för skit. Exakt. Men men miljonprogrammet gav också alla svenskar el. Ja. Och liksom eh, rimliga levnadsförhållanden. Så att det, ja, Någonting här behöver man ju göra för att eh, riva Rucklen om man säger så. Eh, och de här eh, europeiska digitala identitetsplånböckerna, har de liksom någon roll att spela i det här också i så fall i tjänsteleveranser eh, som du ser det? Ja. Ja, ja, <laughs> jag tror att liksom eh... Det, det är ju inte så att den här idén på något sätt är revolutionerande. Det vi har tänkt är så här, what would Apple do? Alltså kan det offentliga bara här, sätta sig och göra så här, vi gör samma sak som Apple, vi tar kontrollen här nu. Mm. Då, det är ingen svår idé bara, att det är ingen som har gjort det där hugget innan. Och eh, eh, det är ju också så att tittar man i DIGGs senast publicerade rapport eller titt, läser man vad EU säger att så här kommer det bli så är det ju vad Tingvalla visar. Det är bara det att jag tror att det vi visar här är ju lättare för fler att förstå än att läsa så här 40 sidigt dokument mm. om, om principer och, och så. Det här är ju någon form av liksom visualisering av hur det borde vara. Och det, eh, Många aktörer kommer ju få ändra så här sin affärsmodell för att passa med det här. Men det handlar ju om att så här skaffa självförtroendet och tron på att det är så här vi tänker att det ska vara och så gör vi det. Så. Ja precis och någonting som jag tilltalas väldigt mycket av att det är inte bara en del i det här som, som, som Tingvalla tar hänsyn till utan det är alltifrån design, vi har fått någon kommentar kring just upphandling och hur vi löser genom dynamiskt inköpssystem, DIS, möjligheten att upphandla på ett nytt sätt. Det är också med i det här arbetet. Man har liksom tagit hänsyn till det befintliga så att man inte säger. här, oh, just det, ja, hur ska vi upphandla det här då rent avtalsmässigt och juridiskt så att det håller. Så det är ja, det som, ja. helheten. Alltså, så. Det har ju varit vår ambition, men det, man ska också komma ihåg att det här är ju liksom hittills är det en idé som vi har paketerat så att det ska vara lättförståeligt. Men för att vi ska liksom lyckas så behöver vi ju samarbeta med alla smarta hjärnor där ute som, som vill det här och då kommer vi ju med hjälp av jättebra jurister som, är, som, som vill framåt så kommer vi ju hitta så här. Hur använder vi oss av upphandlingsprinciperna så att vi får det vi vill? Mm. Eh, hur använder vi oss av, av integritetsprinciper så att vi får det vi vill? Så, att det, är så här, det är så här. Det är inte eh, det är inte no. Och det är inte yes but, det är yes and som vi vill ha i, i det här samarbetet. Ja, men helt rätt tycker jag. Vi får några kommentarer så här. Har ni pratat med de här personerna och den personen på DIGG och på SKR och så vidare? Och det som var spännande första gången jag lyssnade på dig var ju att nej, men jag känner inte så många inom offentlig sektor och de här namnen som jag känner till som är så här, kändisar inom det. Tänkte du, vilka är det? Jag vet inte. Det stämmer ju helt alltså. Jag har ju ibland jämfört det här med där jag kommer ifrån, liksom min uppväxt och så, så, så var jag ju liksom i någon form av punkrörelse. Så vi hade ingen lokal. Ja, hur ska vi få en lokal. Vi behöver en replokal. Vi behöver en scen att spela på. Då bygger vi den då. Lite samma är det ju här. Jag, känner, jag är inte en well connected person i det offentliga Sverige. Det är ju säkert några som lyssnar här som är det, men det, jag är frustrerad över att det fungerar så dåligt. Så vi är bara så här. Vad gör vi då? då? Ja, vi, vi gör något och det är ju Tingvalla. Alltså, vi har med den kraft vi har lyckats liksom sam summon, eh, så här, försökt göra någonting nu och nu vill vi ha mo motlägg, eh, samspel kring det här. Eh, jag har ju naturligtvis försökt kontakta eh, de självklara personerna som borde lyssna på det här. Men man kan ju säga så här, jag har fått eh, noll svar. Jag, tror, jag hoppas inte att det ligger någon form av prestige i det här. För mig är ju Tingvalla så här, om någon vill sno den här idén och få den att hända. Be my guest. Jag är bara glad alltså som vd för den här firman som vill kunna leverera bygglovskalkylator till samtliga kommuner. Då vill jag ju bara att det ska gå. Eh, om någon annan vill liksom springa det här maratonloppet i tio år och göra det här åt mig. Det går jättebra. Men varför ingen är beredd på liksom högre nivå inom det offentliga är beredd att lyssna på det här än. Det, det vet inte jag varför det är så. Det, jag hoppas att det bara ändras. Nej, och, vill, och vill, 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 någon, vill någon ta en del av det här eller helheten och säga så här. Vi tar hatten, vi tar initiativet, vi kör. Ingen är gladare än jag. Nej, men exakt. Och, och Det pågår ju precis som du hade i början. Där. Mycket bra initiativ och så vidare, men helheten och konceptet och även användarupplevelsen tänker jag är ju väldigt central i att bygga bra tjänster som Tingvalla möter. Och vi har varit 180 personer här. Nu är vi eh, liksom många som har lyssnat på detta och syftet med hela den här dragningen har ju varit att fler ska få höra det. Så har, ja. har du som lyssnar kontakter inom dig SKR, eh, Inera, eh, Adda eller liknande så tag i det och så får vi se till att bygga en rörelse som driver det här framåt. Det, det hoppas jag med. Det är liksom bara så många som möjligt som, som kan lyssna som kan också påverka att det här blir av. Det ser jag som viktigt. Ja, för så är det. Alltså, jag är inte farlig på något sätt. Du kontaktade ju mig när vi hade sett där ganska omgående och har väl ja. haft ganska trevliga diskussioner sedan dess. Men men nu har vi också fördelen att nu spelas det här in så om man inte vågar ta mötet, då kan man väl titta på filmen då och, och så kan man göra något efter det. Äh, läsa presentationen, köra, köra presentationer på, i sin organisation och så här. Hur tänker vi kring det här? Yep. Om det här inte blir av så, så hoppas jag i alla fall att den här idén, den paketerade idén här kan hjälpa till med liksom digitaliseringsdiskussioner. Hur ska vi möta demokratins utmaningar? Vår fortsatta relevans i det offentliga framåt. Bara det skulle göra mig lycklig att det liksom så här. Vi, vi var några som ville något. Vi gjorde något och det, det, det orsakade någon sorts för, positiv förändring. Där är jag nöjd. Jag hade varit nöjd att vara 20 personer idag. Nu var det fler. Det är jätteroligt. Absolut, jag håller med. Eh, en fråga till här. Om det kommer att upplösas då 2035, hur kommer innovationstakten se ut 2033-2034 om företagen vet att det är liksom under en kort period? Det här eviga liksom, hur, hur ser vi på det? Ja, men det här tänker jag ju är liksom så smart att där litar jag på marknaden, alltså när det finns en tydlig spelplan. Alltså som är demokratiskt kontrollerad. Då är det ju innovationen, den, den sker ju liksom på marknaden. Gällande liksom att, få, att få det här verktygslådan Tingvalla på plats. Där tror jag att vi behöver liksom ta i extra nu under en period. Men när det väl finns och om man sätter en governance-modell för det, då kommer ju det. Egentligen så kommer ju kraven på plattformen ställas från marknaden, men för att vi ska komma dit så behöver vi liksom skapa marknaden först. Precis Digga med här står det också säga. jag så att de är Härligt. representerade bland lyssnare skaran. Och någon som nämner också att det har liksom pratat om, om detta i många år på något olika sätt. Alltifrån allt en app-store kring ja men hur ska vi kunna bygga detta. Och, och min upplevelse är någonstans att vi, vi har ju den här nationella digitala strategin om att Sverige ska vara bäst i världen på att ta vara på digitaliseringens möjligheter. Det tror jag, det står. jag vet inte om det gäller fortfarande, men det gällde under några år. Och, och det vi är bäst på enligt mig är ju att vi, vi vet om ungefär. Sverige är bäst i världen på att veta om vad vi ska göra för att möta digitaliseringsmöjligheter. Men det, det räcker inte att veta om vad vi borde göra, utan det här tingvalet för mig, ja, hur ska vi bygga det då? Hur ska det faktiskt skapas? För Det möter ju aldrig invånaren förrän det faktiskt har och klart. Så vi har, vi har otroligt många förstudier och piloter som visar på hur vi borde bygga det, men det saknas kanske kraften och konceptet för att realisera det, tänker jag. Hur tänker du där? Ja, jag tycker ju att det är symptomatiskt. Det är många planer och, och vi är bra på att prata om hur vi vill samarbeta. Men, men det här att komma loss och bygga, det ser jag väldigt lite av och det är jag frustrerad över och det har landat i det här. Alltså jag tänker mig också att så här delarna här, det, det här är ju egentligen inte revolutionerande alls, utan det vi har gjort är att så här, titta på hur gör man saker på andra ställen och vad är bra och hur skulle det funka i en offentlig kontext? Eller hur bygger vi en demokratisk marknadsplats? Och där skulle jag säga att, att eh, delarna i den här liksom, vad är Tingvalla? Där har vi ju den här innovationssamarbetsplattformen, den här Kickstarter liknande grejen. Ja, vad är det? Kanske någon kan, det kanske man kan börja bygga redan nu så blir det en del av Tingvalla sen. Eller mm. designsystemet. Jag vet att det finns liksom på flera myndigheter så har man liksom börjat fundera på hur ska vi samarbeta? Så här, Skolverket och uh, har, har byggt ett designsystem. Varför ska en annan myndighet bygga ett annat designsystem? Alltså, kan vi bara låna det som är bra från andra eller så här, ärva det som är bra från andra? Då kan vi komma mycket snabbare framåt också. Men det behövs ju ändå någon form av så här, gemensam vision ty tycker jag som vi här presenterar som som så här? Ja, men det är så här det hänger ihop tror vi. Vad tror ni liksom? Precis och, och det som jag kan läsa i, i frågorna också. Jag kommer inte ta upp varje specifikt, men men det kan vi titta på sen tillsammans. Joel, Ja, men har ni tittat på det här? Här pågår också någonting. Titta på detta. Kan det här jacka in i det här utifrån Agenda 2030? Och, så där? och Jag tänker att ja, alla de inspelning kring pågående projekt är jättebra att föra in här och att vi har en bra och frodig dialog kopplad till men hur ska vi kunna få bästa möjliga alltså lärande av varandra för att det ska bli så bra som möjligt? Det finns säkert ett ja. glapp i Tingvalla som, som går att fylla med andra saker som pågår. Ja, verkligen. Alltså, vi är ju några personer som på egen tid och i viss mån eh, obetald arbetstid har eh, ansträngt oss här för att komma till läget att så här, det här ska bli någonting som är konkret nog att diskutera kring. Men vi, har inga, liksom, vi hävdar inte på något sätt att vi vet allt. Vi vet, eh, vi vet lite om vad vi tror, hur det här fungerar, men vi behöver ju veta mer. Vi behöver bygga liksom den här rörelsen på något sätt som, som vill det här och där behöver det ingå personer som bryr sig. Precis och ofta så fastnar ju det här på och jag hoppas ju verkligen att det här inte gör det. Att Okej, okay, bra idé då, men så, så tar man liksom inte det där klivet och, och vågar liksom, och, och jag tänker att när vi har pratat så har det varit viktigt att, att sänka trösklarna för att i alla fall visa men, vilka är intresserade lite som du beskriver att vi vill ha fler loggor här. Ja. Det är ju där det kanske hamnar om. Är man intresserad? Det behöver inte innebära att man ska direkt ha en budgetpost i sin budget för att lägga pengar Nej. på det här, utan vi börjar ju någonstans med ungefär som jag gjorde med dig. Ja, men jag ville bara ta kontakt för jag tyckte det här var så bra. Ja. Hur går vi vidare? Jag vet inte, men vi vill någonting tillsammans och det känns som en viktig kraft här. Ja, men på något sätt så att att så här, eh, Jag vet inte hur vi ska få det här att att liksom exakt fungera, men det vet vi nog efter att vi har pratat med varandra. Alltså eh, om man har ett gemensamt driv mot någonting som man tycker är viktigt, då kommer man ju oftare dit än om man om man inte har det. Och, och en annan personlig reflektion är ju att vi, vi är ganska duktiga på som jag sa tidigare förstudier och piloter och så vidare och, och man kan ju tycka att okej, okay, men kan inte någon kommun börja med Tingvalla som en pilot? Och, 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 som jag tänker i alla fall så, så det, det motverkar hela syftet utan här ska vi samlas tillsammans, komma överens, eh, round table och så samlas vi på ett konvent och nu kör vi för att det är egentligen bara genom helheten som det här går att realisera. Jag tror inte att en organisation kan börja med Tingvalla till exempel utan det, det, det är väl lite miljonprogrammet eh, kopplingen där kanske att nu gör vi det här tillsammans. Ja alltså. Ja, där är jag lite mer vilse än du. Så. Jag, jag är öppen för, för många olika takes på det. Jag ja, det tror också att helheten behövs för att det ska liksom, det är ju där det kopplar i varann och det blir eh, det blir logiskt på något sätt. Alltså, det, det är ju allt det här som behövs. Eh, hur vi gör det behöver vi liksom ses och prata om. Eh, men sen kan jag nog ändå tänka mig att så här, Just rollen kring att ha ledarhatten i den här delen skulle ju någon Absolut. kunna ta, men, men helheten behövs ju ändå Exakt. Också, liksom så. Jag tänker mer att en kan bygga Tingvalla och så. Utan jag tror basen behöver finnas och sen kommer det nog ske successivt både utifrån leverantörsled och, och kommuner och regioner som ansluter. Det kommer ju inte ske på en gång utan där har vi ju den positiva optimistiska tidsplanen eh, i så fall. Ja, men det finns ju många liksom varianter också i hur samordnar man det här? Det finns ju idag liksom flertalet offentliga verksamheter som har själva byggt applikationer. Det kanske man vill fortsätta göra av någon anledning. Då blir man ju en leverantör i plattformen. Och sen kan man ha privata aktörer som som konkurrerar med en om man vill det. Kan också tänka mig liksom så här, den här eh, liksom, eh, betalmodellen, det kan man väl politiskt bestämma så här. ändra upphandlar vi en leverantör för vår kommun eller så säger vi så här alla som möter kraven får tillhandahålla de här tjänsterna och så skaffar man någon form av liksom skolpengsliknande system, alltså så här, de appar som används mest är de som tjänar mest pengar. Hur mm. den där liksom, mekaniken ska funka i ekonomin, det finns det andra som är bättre på att detaljera än jag. Det jag förhoppningsvis är bra på är att säga så här. Jag tror vi ska dit. Vill ni med? Ja. Och det låter som att det är många som tycker samma sak och, och vill med. Så nu ser jag inga fler frågor i chatten här. Vi ligger ju där så ni kan se. Det finns några. Så här, ja, men titta på det här initiativet, men det kan ni gärna titta på i den här chatten. Nu är det någon som skickat ett nytt inlägg här, för man vill inte missa sin fråga. Tänk vad mycket pengar vi sparar, så att vi inte gör det här. Och det här är någonting som jag upplever återkommer nästan veckovis, eller dagligen, när man pratar om det här. Ja, men jättebra att vi gör det här i vår kommun, men borde inte det här göras centralt sett? Varför ska vi 290 kommuner uppfinna det här? Ja. Om man tittar på kostnadsbiten då. Du nämnde lite grann någon typ av, så här, vad, vad kan det här gå på då, att bygga upp den här grundstrukturen? Och Det kan ju låta som ganska Vad var det du sa? Var det 400 miljoner som mest? Ja men, men, precis, det kan låta som mycket pengar. Men, men 290 kommuner och kanske vissa, vissa projekt som närmar sig miljarden och ändå kanske inte lyckas. Ja, då, I det perspektivet så är ju inte kanske pengarna det största problemet utan mer eh, den samlade modet att våga våga testa något nytt. Ja och sen tror jag Alltså det är ju också så här. Det vi har försökt ta fram här är ju en modell som som ska funka från lägsta nivå. Alltså om man tänker så här som du sa att varje vecka kommer. Varför gör vi inte alla det här? Då finns det nästan misstänker jag eller anekdotiskt känner jag att. Det finns den här strävan efter centralism i så här, det här. Borde någon annan högre än oss lösa åt oss? Men jag tror att med hjälp av att bygga en sån här plattform, då blir det istället tydligt. Så här, vad är det offentligas roll i det här? Och sen så får flera aktörer göra hur de vill med det. Eh, yes. så, så att, så här, eh, det vi bygger är ju förutsättningarna för en marknad att lösa saker. Det har funkat i Europa eh, och Norden. Eh, ganska länge utanför internet. Så för mig är det så här, hur ska vi få den demokratiska marknadsekonomin att funka på nätet? Ja. Eh, och det borde vi kunna få eftersom vi har fått det att funka i köttrymden om man säger så. Precis. Eh, jag tror det börjar bli dags att runda av. Eh, heja Joel och Tingvalla kan jag bara säga här. Eh, många som skriver. <laughs> Uh, och jag är väldigt tacksam för att vi kunde ha det här. Vi visste inte riktigt vad det skulle bli. Jag ville bara sprida det till många. Vi sätter upp ett möte och så skickar vi ut det i rymden och ser vart det landar. Så vi vet inte heller exakt vilka som har varit med, men jag tänker där Joel återigen. Uh, om man vill komma i kontakt med dig och er så finns det ju den här mejladressen och anmäla intresse och formuläret. Jag vet inte om det är så att man ska lägga upp det igen nu eller så ligger det i den inspelade, inspelade dragningen här då. Men man kan ju gå in på thingwalla.eu, den gamla urnordiska stavningen till Thingwalla och skicka in sin e-postadress. adress. Eller så kan man googla, hitta mitt namn eller ditt Johan. Och så ja, vi hittade varandra efter mötet. Det känns som att det finns fler och fler nu som vet om det här och det finns fler som kommer prata om det här till andra. Jag har... För har många som har kontakt med mig och spelar in det här för jag kunde tyvärr inte delta och vi gör ju det och det läggs ut på Dela digitalt. Eh, och sen ska vi försöka hitta andra sätt att kunna sprida filmen också om man inte nu har tillgång till Dela digitalt som är en stängd plattform för offentlig sektor. Så att jag tänker att vi bara tar ta kontakt med dig Joel så löser vi det. Eh, ja. och kommer ja, men, finnas... Min ja. mejlkorg är öppen och din ja. också. Eller hur? <laughs> min också, absolut. Ja. Så, så det är liksom bara en, enkla syftet att så många som möjligt ska få reda på det här och känner ni folk i, i tunga positioner så sprider det jättegärna till dem också tänker jag. Um, bra. Ja, men jag känner mig lycklig. <laughs> ja, jag med och jätteglad att så många har lyssnat på det här. Nu får vi fler som kommer prata om det här nästa gång så att mm. vi får väl se när det blir nästa dragning då Joel som ni sätter upp. Ja. Så vi möter ännu fler. Så stort tack för att ni har lyssnat och deltagit och Joel det största tacket till dig. Ja. Eh. Tack allihop! Gott <laughs> att eh, så många ville lägga en och en halv timme av sitt liv på att lyssna på det här. Väl värt. Ja. Gött. <laughs> Hej. Ha det gött! Hej.